Vi lämnar Kristinebergs forskningsstation i Fiskebäckskil bakom oss för att lite senare vara med om en historisk sjösättning av den marina, obemannade undervattensfarkosten RAN. Det är fantastiskt. Det är julafton, som du säger. Den funkar, den startade. Jag var lite orolig, tänk om det är något fel, men den går. Havet under Antarktis enorma ismassor är närmast outforskat, men nu ska det bli ändring på det tack vare RAN som kostat 35 miljoner kronor att ta fram. Ett projekt som genomförts i samarbete med Chalmers tekniska högskola i Göteborg och Stockholms universitet. Ett av huvudsyftena är att vi ska kunna komma in och mäta i de miljöerna där vi inte har mätningar som är viktiga för det framtida klimatet. Då tänker jag på de smältande isarna i Antarktis. Att komma dit och faktiskt mäta och kontrollera, stämmer modellerna eller stämmer de inte? I början av nästa år går den första färden till Antarktis och det är bland annat vattnets temperatur, salthalt och havets strömmar som ska undersökas för att få svar på människans påverkan av miljön. Den här är ju väldigt avancerade olika typer av ekolod som man kan kartera botten, kartera livsmiljöer under vattnet som man inte har kunnat med tidigare tekniker. Vi är ofta uppe på ytan i fartyg och tittar ner. Här kan man vara nere i de här miljöerna och få en helt annan detaljbild. Är du bekymrad för klimatförändringarna? Nej, det är jag faktiskt inte. Varför inte? Vi har för lite på fötterna för att det ska skrämma mig. Den vattenståndsökningen som vi mäter idag, det är 3-6 mm per år. Det är normalt för jorden. Det har vi haft de senaste 10 000 åren faktiskt. Och jag har inte sett, det är ingen alarmerande vattenståndsökning idag. Hur ser du på avsmältningen av isarna på Antarktis? Det är ett viktigt problem och det är potential för en stor katastrof där. Och det är jätteviktigt att man undersöker hur det fungerar. Men vi behöver lära oss mycket mer om det än vad vi kan nu. Det är ett stort outforskat, ett stort forskningsområde där vi kan väldigt lite.